Nej men hej, här står jag med Lotta Lundgren och Erik Haag. Vad gör ni nu för tiden? Vi håller på att spela in den nya TV-programmet. Jaha. Program där vi åker tillbaka i historien. Till olika epoker när vi äter deras mat, sover i deras sängar och provar deras hygien. Vadå hygien? Ja, men vad har ni varit med om hittills då? Ja, vi har fikat med kändisar. Druckit, vaxat mustaschen. Horat. Det här verkar bli någonting alldeles extra. På 1800-talet så hade man ju inte kalsonger. Man får ju valuta för licenspengar. Och jag... Jättefint. Ja, tack tillsammans. Har du underbrallor på dig? Nej. Jag är också bara så här. Det här är en rätt. Ja, det ska bli lugn mot. Så som en filt av kött. Alltså ni kommer bli trötta och sega och uttorkade för ni kommer inte dricka något vatten egentligen. Beroende på att vattnet var ofta smutsigt och man hade dålig kontroll på det. Så det var säkrare att dricka alkohol. Det ansågs lite kontroversiellt att kvinnor skulle cykla. Ja, det ansågs ju av en del läkare var livsfarligt för kvinnors utveckling. Men vad kostade en cykel ungefär på den här tiden? Cyklar var dyra. Hur var det med varietéförbudet? Jo, det kom ju sen att förstöra allting mot slutet av 1800-talet. För här hade vi då ända från starten haft väldigt mycket intressant musikalisk underhållning. Ja. Och det har väldigt bra modell och var mer lycklarmässighet. Det är skridskopunsch, sportpunsch, cirkuspunsch. Ska vi göra nu? Ska vi checka? Jag har lite beskaffning nu. Ja. Det är lätt att skratta åt människor som levde på den här tiden. För att det låter ju som att de är... Liksom lite bakom om de inte höll reda på klockan in och sådär. Jaha, nej så tänker inte jag alls. Ja, men säg hur du tänker. Vi är lite korkade, att vi är väldigt osjälvständiga. Ja, nu börjar vi komma fram till de riktiga godsakerna. Mm. Ja, det är bara att äta den där. Här ser ni veckan framför er. Det ser inte så saftigt ut. Nej. Vad är det här? Det där är en torkad anka. Det här är autentiskt. Mm, det är faktiskt det. Precis så här var det. Man kan inte bli så här vegetarian eller gå på lågkalori eller... Inget sånt. Ingår inte som valmöjlighet. Kan man tänka sig en 1600-tals pappa som vabbar? Alltså kläder, här börjar jag bli riktigt orolig. Vem behöver 5 nya bäverhattar? Han gör det. Alex Schulman! Alex Schulman, kom ut! Jag känner mig kränkt. Eller om jag skulle hugga av dig i händerna så du inte kunde hålla på och skriva så mycket skit om folk. Så här? Ja. Och då hugger du bara. Ja. Ett drömscenario. Nej, nu måste jag ta lite konserverad potatis här. Nu är jag så väldigt sugen här. Ja, vad ska ni göra idag? Jag tänkte kolla på porr. Björn, du skulle kunna tänka dig att ta på dig något. Men alltså, kan vi inte försöka hålla lite sams nu bara till frukost? Nej, men jag säger bara vad vi har kommit överens om. Jo, men vi får försöka respektera varandra. Ja, men jag respekterar honom jättemycket. Men Björn, om du lyssnar då, att Lotta vill att man har kläder på sig i köket. Det är jävligt viktigt att jag känner mig fri. För mig är 70-talet den här tiden när allt var möjligt. Det var ju då den sexuella friheten kom. Och vi hade fått den sexuella friheten. Var det en stor grej för dig då? Ja, det är klart att det var. Fan tror du? Men vad är det kvinnan har mellan benen? Hon har en springa och i springen finns ett hål som kallas vagina. Det är ett jätteproblem för serien är att det är så flamsigt och roligt hela tiden. Ja, men det heter det ju infotainment. Ja, det heter infotainment. Och då tänker jag, då står jag för fortainment. Nej, det är helt korrekt va? Men det heter info först. Det står alltså först. Och det betyder att det är större. Sen kryddar man med lite tainment.